Du Karolina, Tove, vi kommer tillbaka till köket lite senare. Bra. Och så ska vi titta på några prestationer som du verkligen har gjort. Titta här. Det var en gyllene dag ur svensk synvinkel vid friidrotts-VM i Paris igår. Carolina Klüft tog överlägset hem segern i sjukamp i friidrotts-VM i Paris. Med hela friidrottsvärldens blickar på sig fick hon göra allt utom övertramp i sitt sista hopp. Med det så har hon nu vunnit otroliga 19 sjukamper i följd, varav 3 guld. Europarekordet i sjukamp med magiska 7032, eller hur? Poäng. Och juniorvärldsrekords innehavare. En sådan har vi faktiskt här i Nyhetsmorgon soffa idag, och det är jättekul. Så välkommen hit, Karolina. Tack snälla. Och vid 22 år så var du den hittills yngsta friidrottaren som har erövrat alla 5 internationella stora guld. Ja, det stämmer. Ja. Ja, och nu så gör du debut som författare. Ja. Grattis till det. Tack. Ja, det är jättekul. Det är mycket liksom hålla i den. Ja, men alltså första gången sen när den kom på brevlådan så jag öppnade och så hade jag bråttom iväg. Jag skulle åka iväg med bilen så jag hann liksom bara känna på den och bara nej men oj, ja nej men det är en speciell känsla verkligen och det är på något sätt alla medaljer och äventyr och upplevelser ihopkokat i bokformat. Ja. Så det känns jättekul. Och lite pirrigt och härligt. Ja. Så det är inte som att tävla kanske, men det är lite sån här skön känsla i kroppen. Ja, men det förstår jag. Och hur tänkte du kring det här? För det är ju dina medaljer och dina prestationer utgår ifrån, men det är också en väldigt personlig berättelse kring självkänsla och din resa och din barndom och det som format dig. Hur tänkte du kring att liksom grotta ner i dig själv och öppna upp kring det? Jag tänkte väl så här att folk har ju upplevt mina medaljer och de här idrottsögonblicken. Sett en Karolina Klüft som har sprungit runt på arenor och grimaserat och haft roligt och stått högst upp på prispallar och så. Men det är ju så mycket mer i en sån resa och jag tror en sån resa som vi alla gör, oavsett om vi är på stora arenor eller inte, eller om man blir friidrottare eller inte, så har vi alla tvivel och svårigheter och utmaningar. Och när allt känns superjobbigt, man känner sig svag och man vet inte hur man ska hantera olika saker. Och liksom alla andra har jag också gått igenom de sakerna och jag har försökt göra hemläxan för att det ska se lätt ut eller det ska vara lätt ute på idrottsbanan. Fast du har verkligen gjort det så bra. Jag måste säga att jag blev förvånad nästan när jag läser boken om du är väldigt ärlig kring baksidorna av dels dina tuffa prestationer men också kändiskapet och allt vad det har inneburit. Hur har det påverkat dig, kändiskapet exempelvis? Jo, men det är klart att det har påverkat. Jag har ju fått förhålla mig till det och jag har inte alltid varit bekväm med kändiskapet även om jag har tyckt att jag har fått otroligt många fina saker tack vare det också. Människor som kommer fram och kramar om en och som peppat en och fans som har stöttat och sådär. Men sen har det såklart också funnits baksidor med det. Men jag brukar liksom... Vad har de varit för dig? Jag gillar också det här att kunna gå hem och stänga in mig och få vara ensam och tänka till punkt. Jag är inte alltid bekväm med att alltid vara igenkänd och så vidare. Jag tycker om också att vara i fred ibland. Så bara den, jag gillar ju det här balansen mellan att prestera och bara vara. Och bara vara-läget för mig, det är liksom igår kväll när jag är med mina bästa vänner och det bara är härligt och det är tjo och tjim och man har kul. Vad gjorde ni då? Ja, vi hade kräftskiva och hade jättehärligt med alla kompisar och systrar. Och det är för mig att bara vara. Och den här att inte alltid vara en offentlig person där det kanske förväntas att man ska vara i sin yrkesroll, utan få bara vara privatperson. Och det är väl vad den balansen för mig har varit klurig. Sen berättar jag, och det har stått i tidningar nu senaste tiden, om jag har haft en stalker och den baksidan med kändiskapet. Och sen är det såklart också att något som vi kan säga började väldigt oskyldigt men ledde till att du fick ha polisskydd den sommaren på alla stora tävlingar. Ja, precis. Och det är ju såna här olika saker. Men
Ja, men det jag vill säga med boken är egentligen att ja, det här är mina kamper eller mina baksidor eller också mina framsidor och det som har varit roligt och det här har jag tagit med mig och sådär. Men att vi alla har olika sådana bitar. Så att boken är ju inte för idrottsnörden bara. Man kommer ha jättemycket glädje om man gillar idrott, men det handlar mycket mer om resan för mig som människa. Och då har jag fått sudda ut lite gränser mellan privat och offentligt och det är lite läskigt. Men samtidigt känner jag att jag ska berätta historien om den personen bakom alla medaljer och alla grimaser ute i framför tvn, så måste jag ju bjuda på det som händer här inne. Det jag känner, de känslorna jag bär eller de utmaningar jag ställs inför eller det jag är rädd för. Var det någonting du tvekade kring att öppna upp om? Ja, alltså den här historien om den här mannen som förföljde mig då för 8 år sedan, det är klart att jag visste att det skulle skapa en del rubriker och jag vill egentligen inte sätta fokus på det, för det är inte det boken handlar om bara. Så det var en balansgång, men samtidigt så var det en rädsla som jag var tvungen att hantera och gå igenom, och därför var jag var ändå tvungen att berätta det för att förklara och visa på olika utmaningar som jag ställts inför. Så det var väl en sån grej. Men annars, när jag väl hade bestämt mig för att så här ska jag skriva boken, det här är temat jag ska ha, så här ska liksom mina kapitel vara, då var det ändå, måste jag säga, ganska enkelt att sätta mig ner och skriva. Sen har jag haft jättemycket hjälp och coachning och sådär. Men då kom orden ur mig, för att då kände jag att men det är på det här sättet jag vill skriva. Men innan jag kom dit så var det lite berg-dalbana och jag fick börja om någon gång och jag började skriva och bara, nej, det här, så här vill jag inte skriva. Så det är ju en som resa, det tror alla som har skrivit bok. Verkligen, har ju också skrivit en resa. Ja. Och det blir nästan som en baby när den kommer, ja, tycker jag. Ett kapitel heter Landsförrädare till och med, och du skriver lite om liksom hur folk blev så arga på dig när du slutade hålla karriären på hyllan. Kallades det till och med landsförrädare? Ja, det var egentligen inte när jag slutade, utan det var ganska odramatiskt, utan när jag bytte gren från sjukkamp till längd och tresteg då, som jag höll på med ett tag. Då var det, men det var ju inte alla som kallade mig det. Nej. Såklart, men det florerade lite det ordet på olika ställen och sådär. Och det var många som var upprörda och inte förstod och sådär. Och det var väl helt okej för mig ändå, att jag visste att folk inte, alltså det är väldigt speciellt att gå från det man är bäst på till att gå på något man inte är bäst på. Speciellt i dagens prestationssamhälle, det är sådär, va? Men fortsätt med det du kan. Ja. Men samtidigt så var jag så himla säker, eller för mig fanns det inget alternativ, så jag kände mig väldigt trygg med mitt beslut. Det som förvånade var väl att det pågick under så lång tid och att det var som att jag var tvungen att försvara det här beslutet väldigt länge, som att jag hade nästan begått ett brott. Nej, men du får inte sluta. Jo, men jag vill sluta. Och det är liksom, men samtidigt så har jag full respekt för att alla inte förstår. Man behöver inte förstå. Vi är olika. Man fattar olika. Fast det gäller att komma dit också. Ja, men ja, jag tycker ändå att kunna liksom skaka av sig sånt här. Ja, men med flera år i den här världen så lär man sig också att, eller jag har tränat mig också på att hitta redskap för att bli, känna mig att men nu, det här är min väg och jag känner mig trygg med den. Och så, men länge kunde den 19-åriga Carolina det när du slog igenom och blev stjärna över en natt? Nej. Kan man ju liksom inte hantera nej, det här? Nej, nej. Och det är ju en resa. Och det är det för alla. Och det är ju ständigt. Jag menar, jag kan inte sätta mig nu ner här i soffan och bara, ja, men så här. Utan jag är fortfarande, och jag vill vara människa. Jag vill vara känslig. Jag vill som ta in min omgivning. Så att även om jag känner mig väldigt, väldigt trygg i mig själv, så är det ju alltid ett samspel med andra människor. Och man är ju alltid ett sammanhang. Man kan inte bara stänga in sig i sin egobubbla och bara, ja, bara jag mår bra. Men jag måste också genom mina handlingar mot andra och ta in vad andra känner och tycker och hela tiden uppdatera mig på. Kanske blir en skitdryg person plötsligt. Då lär det ju vara någon där som bara, hallå Karo. Du låter väldigt klok, tycker jag, så jag tror inte det är någon risk. Vet man. Du tittar också tillbaka på lite dagboksanteckningar och skriver, jag tror att det här var när du missade OS i London 2012. Det känns tomt. En del av mig har fallit bort. Jag känner mig halv. Vem är jag? Vem är jag nu? Vad kan jag? Vad är min roll, min funktion? Inga mål, ingen väg, bara tomt. Vad svarar du på de frågorna idag? Ja, nu är jag förbi det. Att känna, det är ju en
man lever med idrotten så nära. Det är inte bara ett jobb, det är ju verkligen en livsstil. Det är, du lever med det 24-7, året runt. Så det är ju väldigt, väldigt kär vän, något som man älskar väldigt mycket. Och när det försvann för mig rätt så abrupt där då, med att jag inte kom till OS, sen hade jag bestämt mig för att sluta. Men den känslan när man... Men vad är jag utan det här? Det är ju det här jag har levt hela mitt liv. Och idag skulle jag säga att jag vet att jag är så mycket mer och jag vet att... Du är programledare, oh. Du sitter i styrelser. Ja. Och plötsligt så ringer prins Daniel upp och vill ha dig med i sitt projekt. Vi ska titta på en liten kort klipp med Daniel från en intervju som Jesper Börjesson gjorde igår. Det som är mest upprörande och... sorgligt är ju att hälsa är någonting som är ojämlikt. Vi ser att om man bor i ett socioekonomiskt utsatt område, då är risken att exempelvis få diabetes upp till 3 gånger så hög som om man bor i ett mer privilegierat område. Så där känner vi att vi vill göra skillnad. Vi vill vara med och göra vår del i att det kan bli bättre. Och där kommer du, Carolina Klyft, vara med och göra skillnad. För du började sen 1 september jobba halvtid i den här stiftelsen Genpep. Mm. Varför det? Varför tackar du ja till det här? Och jag måste bara fråga, var det så att han ringde upp dig? Ja, jo men det var det. Det började med att hans assistent ringde upp och sen så träffades vi och sen hördes vi vid och sådär. Det var lite, några turer fram och tillbaka, men det var ju framförallt för att det här... Det engagemang som kronprinsessparet har för den här frågan är ju så otroligt starkt och det är ju en fråga som jag också brinner för och tycker är otroligt viktig. Så att det var så här praktiska grejer först. Jag skulle avsluta det, mitt OS-jobb som var väldigt viktigt och sådär. Men det kändes jättekul att ha möjlighet att hoppa på det här. Och var i ligger ditt engagemang i den här frågan? Jag kommer vara en del av teamet och jobba med det här initiativet som handlar om att få ut barn och unga mer i rörelse och att äta bättre. Och att det ska som sker på nationell basis och på olika nivåer och att vi ska försöka få Varför igång det. Varför är det så viktigt för dig? Därför att jag vet själv hur mycket rörelse betyder för mig och har betytt genom barndomen. Och inte det här att det handlar ingenting om elitidrott egentligen, utan det som jag hade med idrotten, det som jag skriver mycket om i boken, det är hur idrotten blev en familj, det blev vänner, det blev glädje, allt det här. Och också att få må bra och få röra på sig och vad det ger mig, har gett mig både äventyr men också ur ett hälsoperspektiv. Så att jag känner att den möjligheten som jag fick skulle jag att alla barn i Sverige definitivt ska ha. Det är liksom en... Det är bara så det ska vara. Så då vill jag försöka vara med och påverka det. Så det märks att du har ett starkt engagemang för detta. Hur många pass kör du själv i veckan nu? Den är ju jobbig. Inte så många. Ett par pass. Tack, hoppas det blir fler. Och lycka till med boken. Tack snälla. Och tack för att du är här på Nyhetsmorgon. Nu ska vi snacka.